Det är bara 2000 poäng kvar, sen kan man softa in i loungen. Oh, ja, föredrar nog att softa hemma. Vad sa du? Har du lock för öronen redan nu? Ja, oh, flög på Asien två gånger förra månaden. Sex mellanlandningar. Så på en sån här blockläge. Trumhinnan har liksom gått i baklås. Men nu har jag boxat upp rejält med tuggummin. Borde du också göra. Ja. Nej, det är lugnt. Ja. Kör du nässpray? Nej. Nej.